Då är vi på affären 8-8, eller 8-8 som vissa säger, vid Mariatorget i Stockholm. Och det här är en väldigt fascinerande och intressant butik. Och det är du som står för den. Berätta, vad är det för speciellt med den här butiken? Mm. Det speciella, ja, det är att vi har ett väldigt noggrant utvalt sortiment. Det här är inte en helt ekologisk butik, utan det här är en butik som säljer bra naturlig mat, som mat egentligen ska vara. Mat utan konstiga tillsatser. Vi känner att vi har gjort grovjobbet för kunderna, så att säga. Så att när man kliver in genom dörren ska man vara helt säker på att här, vad jag än väljer här, så är det en bra produkt. Sen kombinerar vi det här utbudet med en kunskap som vi tycker är väldigt viktig. Ja, ni har så kunskapskvällar, ja. Ja, eller inspirationskväll eller kurskväll kan man säga. Så att vi satsar ganska mycket på raw food. Och då har vi haft raw food-kurser och vi kommer att ha även raw food-kurser i vår. Men vi kommer också ha andra matinspirerande kurser. Och nu har vi även en kurs framöver med Elisabeth Johansson som är väldigt duktig på choklad och lakris bland annat. Så hon kommer ha en sån inspirationskväll. Och då får man med sig recept hem och man sitter och smakar och testar och får en massa bra och klok information med sig. Jag fick smaka en sån här råboll här som är någon sorts alternativ till chokladbollar och den var verkligen jättegod. Men du, om man är liksom en vanlig stressad småbarnsmamma eller småbarnspappa, blir man liksom inte helt matt när man kommer in här då? Och liksom, var ska jag börja och hur ska jag göra? Nej, det tror jag inte. Eller det kan man först bli. Men i och med att vi är en liten butik och har väldigt vad ska vi säga, personal som har otrolig matperson och kunskap, så är det så lätt om man vill att få hjälp och bli lite guidad i butiken. Man kan köpa färdigmat här också och äta lunch. Ja, vi har en nudelbar som är öppen mellan 11 och 2 på vardagar, mellan 12 och 3 på lördagar. Vi lagar allt. Men du, nudlar, stämmer det med liksom bra ätande? Ja. Absolut, det finns olika sorters nudlar. Det finns risnudlar, det finns bovetenudlar, det finns vetenudlar. Och framförallt så tycker vi att det är en väldigt bra lunchmat. Just om man kombinerar det med andra bra råvaror, med mycket fräscha grönsaker. Jag har lärt mig att ni säljer mycket gröt här. Ni har haft grötaktiviteter och säljer mycket gröt. Och sen säljer ni mycket såna här pulver som jag har fått titta på. Som, så här. Det var lite oväntat tycker jag. Berätta om pulver. Mm. Det är bärpulver som vi säljer och de är alltså torkade på låg temperatur så att de ska behålla alla näringsämnen, smaker och alla goda ämnen. Och de är väldigt lättanvända för man kan ta en tesked på, i smoothien eller på filen eller på gröten och man får otroligt mycket näring i en liten tesked. Men du, går det att få lönsamhet på det här då? Ja, jag kan säga att det är ju ingen, man skär inte guld i denna bransch, men det är inte därför jag gör det här. För det här ägnar jag mig åt för att det är så otroligt kul. Ja, men det kan du ju inte leva på. Men du överlever rent ekonomiskt då, eller? Ja, nu börjar vi göra det. Och fler hittar ju hit. Men det tar, man brukar ju säga att det tar 3 år att etablera en matbutik. Och nu är vi, till hösten fyller vi 3 år. Och sen har du en hemlig dröm om att ha bikuper här på baksidan, va? Ja, men det vore ju härligt. Ja. Tror du det blir så? Ja, vi får väl se. Det är många grannar här som ska tycka och tänka och så. Eller så kanske man sätter någonting på taket. Drömmen är ju faktiskt att ha ett växthus på innergården där vi odlar våra egna grönsaker. Åtminstone en liten del som vi kan sälja i butiken och använda i vårt kök. Du, en annan grej som du berättade för mig, det är så att du har liksom blåst bort dammet på produkter som finns i typ såna här affärer. Och det tycker jag var så bra uttryck. Typ linser och bönor och sånt där. Berätta hur du tänker. Ja, men jag tänker så här. Det är så lätt att ha förutfattade meningar kring just baljväxter och linser. Och vi alla har väl liksom idisslat på någon tråkig kikärtsgryta och på något stampat jordgolv. Och jag menar att man behöver ju inte. Den här maten är jättenäringsrik, nyttig, billig. Och då är det ju så knasigt att välja bort någonting för att det har stått och dammat på någon billig hylla någonstans. Du, vad saknar du för produkter att kunna köpa in? Vad är
ytterligare till exempel svenska bönder och odlare och tillverkare skulle kunna göra som du skulle kunna köpa in? Vad är det du saknar? Jag saknar kanske lite större kreativitet kring att förädla svenska råvaror. För att det är väldigt många som syltar och saftar och att man gör lite liknande produkter. Nu tycker jag att det där börjar vända. För att jag har till exempel som ett exempel ett ungt par nere i södra Sverige strax utanför Göteborg som har startat en champignonodling. Och de har börjat förädla och gjort champignonsmör och champignonsalt och torkade rökta champinjoner som är helt fantastiska. Och då blir jag så lycklig, för det här är ju unga människor som startar en ny verksamhet och helt nya produkter som de är ensamma om i Sverige. Och det är så roligt. De flesta är alltså för fixerade vid bara att leverera råvaran och inte förädla, menar du? Ja, jag menar mer att man gör lite samma lika. Man förädlar. För mycket marmeladkokning alltså? Ja. Av samma slag. Sen finns det fantastisk marmeladkokning i Sverige också som vi ska vara stolta över. Men jag ser att det håller på att ändras och jag ser också unga nya företagare som håller på med karamellkokning eller att man gör raw food, alltså fruktremmar och sådana saker. Så det börjar komma, men jag tycker att man ska försöka ännu mer. Plats för mer kreativitet där alltså. Tack så mycket, Caroline. Tack.